Örebro Hockey Play presenteras av Tandvårdshuset på Storgatan 8 i Örebro samt Restaurang Safore. Mattias Bromé, äntligen dags för match igen. Frölunda väntar på bortaplan. Hur går tankarna? Det kommer bli en rolig match. Frölunda är ett otroligt bra lag. Men vi har bra självförtroende och bra stäm i gruppen. Vi har tränat på bra här så det ska bli en rolig möjlighet att komma ner och hit och spela. Tillbaka från landslagsuppdraget, först och främst, hur var den upplevelsen att representera Sverige? Nej, men som vanligt om man är med där så är det roligt det, det roligaste man kan vara med om och det största man kan göra. Och man får den möjligheten att vara med där och utvecklas varje dag och du växer som person och både hockeyspelare som du får spela med fantastiska spelare och så får du möta de bästa i Europa. Liksom. Så det, det är roligt och man växer av det. Tre matcher för egen del, hur, hur kändes det? Nej, men jag tycker att det kändes helt okej faktiskt. Det, det är lite skillnad att spela där, men samtidigt så tycker jag när jag väl var på isen så kändes det bra. Mm. Tillbaka nu på hemmaplan här och tränat med laget några träningar. Hur har träningarna varit inför, inför kvällens match? Mycket energi, mycket glädje och jag tycker vi har tränat på otroligt bra. Vi vi märks att vi har ett bra självförtroende. Vi, vi kommer hit med leende på läpparna och allting flyter på. Liksom. Och det gäller att man rider vidare på den vågen. Vad blir nyckeln då för att ni ska bygga vidare på den här fina säsongsledningen som ni ändå har haft? Ja, men det gäller att vi är ödmjuka för uppgiften varje kväll. Uh, vi, vi ska åka ner till Frölunda ikväll och, och spela vårt spel. Uh, men det gäller att vi inte tummar på någonting så, så kommer det bra. 15 poäng på 16 matcher från, från din sida. Vad kommer vi få se från Mattias Bromé ikväll? Nej, men förhoppningsvis kanske man kan hänga dit någon balle igen, men grunden är ett hårt jobb. Vi jobbar vi hårt allihopa så kommer, kommer andra komma också. Så, men vi hoppas att ta hem tre poäng ikväll. Samling här strax med, med hela laget. Hur laddar du upp inför kvällens match? Isvärmning och sen blir det lite gymmet och sen blir det att sova lite på bussen kanske. Sen är vi redo. Härligt Mattias, kör hårt ikväll. Tack Ludvig.